läsa lite hur det går till när jag börjar söka få ordning på en kniv. Det blir lite blandat den här gången. Sticka kniv, jaktkniv och en kockkniv. Vi börjar med kockkniven. Det första jag ska göra är att tunna ut en läktare och få fram en ny ägg. Då börjar man att justera in vinklen. Gör en massa vinkelmätare. Jag har mätt in en vinkel här på strax över 8 grader. Testa med det. Ta en sida taget till jag får fram en råägg. Då kommer slippa se hela beloppet till att ta ungefär en halvtimme innan detta är färdigt. Det är ganska mycket material som behöver sätta rätt balans. Med en kniv innan den blir riktigt på. Så, här tänker jag jobba på ett tag innan jag är nöjd. Men det är så vi börjar innan vi lägger